Den viktigaste frågan för mig i valrörelsen är ju yttrandefriheten. För har vi inte den, då har vi ingenting. Nej, det är ju klockrent. Man börjar ju på direktdemokrati. Sen får man se vad folket gillar i slutändan. Det kanske blir representativ demokrati, men då ska det bli via folkval så att folket väljer att ha representativ demokrati. Succé. 25 minuter succé. Nej, det man har att se fram emot, ska man säga. Jag är ju som jag är, va? Så att man har att se fram emot att förbättra 25 minuter. Det kan bli vad som helst. Men det kommer handla om yttrandefrihet. Nöjestorget som ligger på nätet då, det är en scen för alla. Vi startade det för att vi tyckte att alla de här, Ulf Lundell och de stora drakarna, de har ju plats på nätet via sina produktionsbolag. Men alla andra musiker, det är allt från folkmusik som är, inte direkt det man spelar överallt just idag, va? Och jazz och blues och whatever. Sådana som inte är så kända, de har en plattform nu via Nöjestorget. Och under pandemin, som det heter, som man kallar det för, så har vi gjort det gratis för alla att vara med. Den här mässan är jätteviktig. Det är den enda som ifrågasätter systemet vi har idag. Vi stödjer allt som stödjer det fria ordet. Och det gör ju Bok- och mediamässan. Det stödjer det fria ordet. Därför stödjer vi Bok- och mediamässan. Det första jag skulle göra om jag blev statsminister imorgon, det var att avgå. Och skulle jag be hela riksdagen och regeringen följa med mig. Och så inför vi direktdemokrati på studs. Det kommer ta en stund när det fungerar, kanske ett halvår, ett år. Men det andra har inte fungerat på 100 år. Inte för folkets väl i alla fall. Det ser väldigt bra ut. Vi ligger otroligt bra till i mätningarna. Och det viktigaste med knapptryckarna är att vi har en helig graal. Utan att vara helig så är det en helig graal. Det betyder att vi har frågan som egentligen välter alla andra. Precis rakt av. För vem vill säga att folkets röst inte är välkommet? Jag trodde att de representerade folket. Men är de rädda för folkets röst då? Jag tror inte det. Så att vi får ju väldigt bra respons överallt. För det är politiskt självmord att säga att vi inte vill ha in folkets röst i riksdagen. Till lyssnarna vill jag säga följande. Ta chansen nu. Rösta inte på det minst dåliga partiet. Rösta på er själva nu. Den 11 september. Där har ni chansen att kunna få rösta i de stora frågorna. Och inte bara vänta på att de ska svikas av de partierna som ni har valt. Ni valde säkert det minst dåliga. Det är så man brukar rösta i Sverige. Man tar det minst dåliga. Och jag vet inte vad man ska välja på idag. Som är minst dåligt. För jag tycker alla sviker sina löften. Men knapptryckarna består av era röster. Ni lägger ju er röst på er själva. För mig är det självklart att det är det man ska rösta på.